Hej kära vänner, och idag tänkte jag bara skulle göra en liten sån här positiv påannonsering igen. Det är så skönt att känna den här känslan och veta att Herren är med oss. Han har kontrollen över det som sker i världen. Satan håller på att förlora kontrollen, förlora narrativet. Allt som är dolt i mörker, alla lögner kommer att exponeras. Och det är Gud själv som kommer se till att det här görs. Så det av er som går omkring och känner oro, förtvivlan, ångest över det som händer i världen. Sluta med det. Ni behöver inte. Allt ni behöver är att ta emot den här friden, den här glädjen som ni kan få gratis. Från Jesus Kristus, som jag och alla andra kristna bröder och systrar har. Jag har i alla fall gjort 3 blogginlägg idag. Och de här blogginläggen är gjorda för att kunna ge er ljus, ge er hopp i den tid vi lever i nu. Det händer saker. Det händer stora saker i världen. Mycket är fortfarande dolt, därför att de släpper inte fram det. Släpper inte ut det. Men en sak som nu är på gång, det är då demonstrationerna globalt den 20 mars. Äntligen börjar folk att resa sig. Kan ni tänka er det? Folk börjar resa sig och gå ut och demonstrera mot det här vansinnet. Och ett av blogginläggen jag har gjort idag visar hur man kommer åt information om den här demonstrationen som är planerad globalt över hela världen den 20 mars. De övriga 2 är skrivna för att visa er att det finns hopp. Att Gud är i kontroll. Och man kan välja här i livet. Antingen så går man genom livet och känner fruktan. Man känner att man inte har någon kontroll över någonting. Allting bara händer runt omkring en. Och Biden vann. Eller går man omkring och som jag och känner den här friden, glädjen över att vara ett Guds barn och veta att min far tar hand om mig och inte bara mig utan hela världen. Halleluja. Vad du väljer att vara, vilken kategori du väljer att tillhöra, det är upp till dig. Men, om du lyssnar på min predikan jag gjorde igår, så kan du reflektera sen. Du ska ta dig de timmar, 1 timme 47 minuter det tar att lyssna igenom den där. Det jag säger är ganska viktigt. Och sen tycker jag att du ska ta dig tiden att läsa de här blogginläggen. De är inte speciellt långa som många andra har gjort där som samlar information om det som pågår just nu. De är väldigt korta. Men de ger hopp. Och det är min uppgift som en ambassadör för Jesus Kristus. Det är att ge er hopp. Att vara en fyr i mörkret. Och det är inget svårt när man vet att det är sant det som det jag säger i den här videon. Halleluja. Jag önskar er en trevlig helg. Och lyssna inte på doom and gloom. Och det här är jag säger nu är allvarligt. Släng ut tvn och läs inte mainstream media. För det är genom dessa kanaler som Satan injicerar fruktan i er. Ni ska inte lyssna på TV-nyheterna. Ni ska inte läsa tidningar, mainstream media. Om ni är i den här vacklande situationen att känna fruktan. Ni kommer aldrig komma ur den här mindkontrollen som Satans demoner har över er. Om ni fortsätter att konsumera mainstream media. Jag har sagt det förut. Släng allt som har med mainstream media att göra. Bry er inte om läs skiten. Det är bara lögner alltihopa ändå. Så. Designat för att skapa fruktan hos er. Gud välsigne er allihopa och ha en skön helg. Nu är det fredag. Halleluja. Hej då med er.